God dag på er, mina vänner. Jag hoppas att det är jättebra med er och att ni är glada nu när skolan äntligen har börjat. Kommentera vilken årskurs ni börjar i nu efter sommarlovet. Och ja, den här videon är 100% Agges idé. Jag snor den från honom, men jag vill testa den och ge min egna touch på det och sådär. Fly från polisen med X-bil och nu ska vi prova sopbilen. Och ni ska få se hur det gick sen, mina vänner. Hoppas ni är taggade på det. Och nästa vecka kommer en ny polisvideo. Jag lovar, mina vänner. Men glöm inte bort att gilla, kommentera vilken årskurs ni börjar, mina vänner. Och dela videon. Prenumerera också. Så ses och hörs vi. Ha en bra dag, mina vänner. Okej, här är bilen som jag nämnde i introklippet, mina vänner. Och som jag sa, idén är helt taget från Agge. Han får 100% av krediten för det här. Jag tänkte jag ska prova i alla fall, jag har hittat bilen som jag tänker vi ska köra med, bli jagad av polisen. Och jag tänker vi fortsätter mer och mer fram tills det att vi inte kan komma någonstans längre. Så jag tänker vi ska börja med att ta fram första stjärnan. Och vi börjar med en stjärna börjar vi med. Och se om polisen kan komma ikapp oss. Vi ger dem lite tid till att hitta oss. Där borta kommer en polisbil i alla fall. Ursäkta, jag satt i halsen och precis dragit i mig en fet jävla kebabtallrik. Om jag harklar mig lite, jag ber om ursäkt. Men jag hoppas att det är bra med er i alla fall, mina vänner, utöver det. Kan vi sticka från snuten med en sopbil? Oj, nu vill jag köra på en till. Kan de stanna liksom? Nu är vi uppe i två stjärnor. Ja, varför vi puttar till lite grann. Vi får se om de får stopp på en. Ställa sig i vägen kommer ju inte vara ett alternativ för dem. Då är det bara lätt kan göra sådär. Två stjärnor verkar också lite för mesigt. Vi åker även förbi fängelset. Ska vi vara lite kaxiga och glida in där? Som gubben i lådan höll på att säga. Är det som man säger? Ja, jag får inte bort det där ur halsen. Ni får ursäkta mig, mina vänner. Oj, där klippte vi en räv också. Eller vad fan var det för någonting? Inte en räv. Ja, men typ. Ja, nu skjuter de på oss. Kan de få stopp på oss, poliserna? Jag tror fan inte det. Två stjärnor är vi uppe i nu. Är alla hjul kvar ens? Ja, det är de. Det var en jävla pansarvagn. Det är sån här man ska ha ifall man ska in och fly från polisen egentligen. Jag tror det här kommer man få stopp på lätt. De drar bara ut en spikmatta eller något och så är det fixat sen. Men tydligen inte. Fuck the police coming straight from the underground. Akta på dig. Nej, då är det tydligt. Två stjärnor är lite för mesigt. Vi gör så här. Vi höjer till tre stjärnor. Tre stjärnor. Det är det näst högsta. Är det nu helikopterna skit kommer in också? Vi backar. Kolla, den är helt sönderskjuten. Fan vad sjukt. Vi ska även prova det här i stadsmiljö sen, tänker jag. Tre stjärnor. Han är inte glad, den där liran. Men som sagt, nu kommer helikoptern in också. Vad gör helikoptern? Håller de bara koll? Nu har de gjort en sån här vägspärr. Har ni sett filmen Speed när de bara drar rätt igenom oss? Men det är en buss, det är med en buss i för sig. Oj, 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 de har ingenting att komma med. Flytta på er bara, så enkelt är det. Varför skjuter de inte sönder hjulen, undrar jag, eller däcken? Det är som ingenting där. Sitter jag och ger folk idéer nu på hur man ska göra? Ja, det verkar som att vi kan fly från polisen med en sopbil. Det verkar som det. Jag tänker, vi drar in fyra stjärnor. Vad händer då? Bara för att kanske få en till stjärna. När kallar de in försvaret? Jag vet fan inte. Stackars, man bara såg ju bilen bara guppa till. Vi har fortfarande kvar däck och grejer. Shit, jävla tank alltså. Är det här insatsstyrkan? Åh, bilen bara flyger iväg. Shit.
Vilken jävla kraft de här har alltså. Fattar man bara sitter där och lyssnar på They see me rolling, pardon, they hate him, pardon. De har ingen chans. Det är hur mycket poliser som helst på oss nu. Stackars jävlar alltså. Alltså de bara flyger åt sidan. Vad i helvete? Det finns väl en till sopbil sen tror jag. Vi kan testa den också. Nu har de smält ena däcket på mig. Nu verkar det som att kommer jag upp härifrån. Vi åker ner istället. De har smält ena däcket på mig där. Mittenhjulet har de spräckt. Vi rullar ändå. Fan, de kommer inte i kappen. Det går inte. Shit, det var kul alltså. Vi kanske gör fler sådana videos. Men som sagt, 100% cred till Agge som har kommit på det här. Så vet jag vet i alla fall. De kan inte stoppa oss. Vi gör så här, då smäller vi på med högsta. Vi drar på med 5 stjärnor nu mina vänner. Fullt ös kör vi just nu. Medvetslöst. Nu har de smält framhjulet på oss också. Det var kul faktiskt. Alltså de får inte stopp på en. Nu vet ni vad ni ska göra ifall ni ska jävlas någonting i stan, mina vänner. Då är det en sopbil ni ska köpa. Ja, i och för sig inte svensk polishelikopter längre. Smäller de bakhjulen också, då kanske de får stopp på oss. Ah, jag såg inte där var spikmattan. Men våra hjul pajade inte, va? Nej. Shit, alltså. Okej. I landsmiljö, ute på landsbygden, kan polisen inte få stopp på sopbilen. Då har vi bekräftat det. Vi ska prova i stadsmiljö också, mina vänner. Jag ska bara ta bort wanted-grejen. Nej, nu har de fått se. Oj, yeah. Stackan, tuff start alltså. Vi åker alltså med ingenting. Vadå? Oj, nu är det 2 stjärnor. Det blir 2 stjärnor ganska direkt blir det. Jag tror att det blir det om man vägrar stanna eller något sånt där. Antar jag. För annars vet jag inte vart den andra har kommit ifrån. Ja, men det där är bra. Bra föredöme när jag kör sönder hela gatan när ni ska fånga någon. Har de smält hjulet på mig redan, eller? Nej. I stadsmiljö. 2 stjärnor verkar lite bara det också. Tydligen, kommer ni ihåg den låten? Vem kan stoppa mig när jag bara rullar fram? Det ska vi ta reda på nu, mina vänner. En tredje stjärna. Den går inte fort i den här bilen. Absolut inte. Nu kör vi. Tjena grabbar. Är det mig ni har väntat på eller försökte igenskjuta mig? Det var en kompis. Alltså inte ens polisbussen kan stanna liksom i stadsmiljö. Helt stört. Vågar vi trappa upp redan nu till en 4? Åh, de har smält hjulen på mig där. Nu är det inte så mycket stadsmiljö längre. Tänker vi åka hitåt då? Motorvägen med den här sopbilen. Helvete. Men mina vänner, hur känns det att skolan har börjat igen nu då? Pang säger det bara. Helvete alltså. Nu verkar de kunna stoppa en. Det är fan... Ja, okej, vi bjuder upp till dans. Vi kör in i deras lilla blockad som de har här. Ja. De verkar... Ja, nu är det fan segbilen alltså. Får de stopp på mig det? Det verkar... Ah, shit. Vi trappar upp till en 5. Tänk om NPC:erna har ett medvetande. Stackars dom vad jag utsätter den för då. Tänk om det kommer fram och... Åh, drar de spikmatta på alla bilar?
Shit, alltså de kör ju sämre än vad jag gör. Akta. På nivå 5 får de inte stopp på den här sopbilen, kan vi då konstatera. Okej, okay, uppfattat. Vi tar fram den andra bilen, andra sopbilen då. Hello phone. Nu ska jag så här. Så. Då vet vi det. De får inte stopp på den här sopbilen. Vi kan göra så här. Ja, men det här är ju samma, det är samma bil. Ja, men då vet vi det. Polisen kan, vi kan fly från polisen med den här bilen. Då vet vi. Och mina vänner, det var det för dagens video. Hoppas ni tyckte den var bra. Som sagt, gilla, prenumerera och kommentera mina vänner. Så ses och hörs vi i nästa video. Tack för att ni kollade. Ni är bäst.